orkar inte, jag är så himla trött. Vi ska väl gå och spela bänkboll. Men om vi städar först så slipper ledarna jaga oss, så kan vi spela bänkboll jättelänge sen. Och dammsuga och svabba golven. Och så är det toaletten och handfaten. Och duschen och speglarna. Just det. Vem gör vad? Om jag kan ta golvet här ute. Mm. Tar du soporna också då? När du ändå håller på här. Ja, okej. Okay. Men jag tar toaletterna. För det går snabbt att göra. Då är det handfat, speglar och dusch. Om jag tar duscharna och handfaten, kan du ta speglarna också? Ja, men det kan jag. Okej. Okay. Bra. Bra. Nej, just ja. Jag ska ju ha handfatet. Då ska jag ha den rosa. Till spegeln så använder vi också den rosa trasan, men även allrent. Det måste bli varm om det ska bli rent. Och så lite allrent. Sen måste man ta runt hela. När man har torkat spegeln med trasan och allrent, så tar man papper och så drar man långsamt runt för att undvika att det ska bli fläckigt. Toaletten så använder vi den blåa trasan och aldrig. För att lättare städa toaletten så kan man ta bort toalettsitsen. Sen tar man allrent i toaletten, runt hela kanten. Och sen tar man sin trasa med varmvatten och börjar städa toaletten medan allrent är i. Det är jobbigt åt den. Hela toaletten ska städas uppifrån till ner. Det är nu det kommer in att det är så bra att ta bort toalettsitsen, så kommer man dra här bakom också. När man har torkat klart toaletten, då använder man toaborsten. Då använder vi bara i toaletten, inte runt. När man använder toalettborsten, då får man spola. Sen sätter man tillbaka toalettsitsen och då är man klar. Och sen är det soporna, men bara om soporna är full. Först får man ta bort hår som har fastnat så att vattnet kan åka igenom. Sen får man skrapa bort om det ligger något vatten här, så man kan gå in i toaletten utan att bli blöt. Sen är man klar.